Den här filmen kommer att handla om primtal och delbarhet, som avsnittet heter. Primtal kanske är någonting nytt för er. Negativa tal har ni ju absolut varit med om förut, kan jag garantera. Primtal kanske är nytt för en del, jag vet inte. Men, vad är primtal? Jo, ett primtal är ett tal som är större än ett och som bara går att dela med ett eller sig själv. Så det är ett primtal. Vi ska gå vidare och kolla vilka det är så småningom. Det som inte är primtal, det är sammansatta tal. Tal som kan skrivas som en produkt av primtal. Så exempel på primtal då, det är 2, 3, 5 och så vidare. De är markerade här. Till höger i den här tabellen. Alla som är gulmarkerade här är primtal. Upp till 100. Sammansatta tal, det är till exempel 6 som vi ser. Den är inte gulmarkerad. Och varför är den ett sammansatt tal? Jo, därför att 6, det är lika med... Det är 2 gånger 3. Då har jag delat upp det i primtalsfaktorer, kallas det. Vi kan skriva det här. Faktorer. Så vi har primtal och sammansatta tal. Det som vi ska göra nu sen, det är att avgöra om tal är primtal. Till exempel 239. Är 239 ett primtal? Vi kan ju inte kolla på den här tabellen, för det är över 100. Så då ska jag lära er en metod för hur man gör det här. Så det första man gör, det är att man tar 239 och tar roten ur det. Här behöver ni min räknare, så jag tar hjälp av min räknare. 239 och roten ur. Då får jag ungefär, jag kan avrunda ner till 15. Det jag ska testa nu, det är att jag ska ta 239 och testa och dela med alla primtal som finns upp till 15. Så om jag ska dela med primtal upp till 15, vilka ska jag dela med då? Jag ska dela med 2, 3, 5, 7, 11 och 13. Testa att dela. Delat i 2. Funkar ju inte. Blir inget heltal av det. Så det kommer inte att funka. Testa att dela med 3. Inget heltal. Dela med 5. Inte heller något heltal. 7. Inget heltal. 11. Inte 111. 11. Det där såg ju inte riktigt bra ut. Så måste vi göra om. 239 delat i 11. Inget heltal och så den sista. Inget heltal. Får jag inget heltal av de här primtalen som jag delar med, då är det här ett primtal. För det kan ju inte skrivas som ett sammansatt tal. Så att då skriver vi ja, det är ett primtal. Så. Nästa exempel, då ska vi ta och testa 240. Nu säger jag att det här är ett sammansatt tal, det är inget primtal. Därför att det kan vi ju se direkt, 240 går ju att dela i 2 och då får vi 120. Så därför är det ju inget primtal. Och då ska vi dela upp det i primtalsfaktorer. Och det man gör då, det är att vi ska rita upp ett träd, kan man säga. Vi utgår ifrån 240. Och så testar vi att dela med primtal, det minsta först, dela med 2. 240 delat i 2, nu tar vi det här i huvudet. 240 delat i 2,
det blev 120. Ja, då vet vi att det här är ett primtal. Den är klar. Här fortsätter vi ju samma sak. 120, det kan vara ett primtal, men det kan vara ett sammansatt tal. Testa att dela med det minsta primtalet, som är 2. Det kommer ju att funka. Därför att då får vi 60. Där har vi ett primtal, vi kommer inte längre. 60, går det att dela i 2? Jajamän. Får vi 30? 30, går det att dela i 2? Ja, det gör det. Får vi 15? 15, går det att dela i 2? Nej, det gör det inte. Går det att dela i 3? Ja, det gör det. Och då får vi 5, därför att 3 gånger 5 är 15. 5, går det att dela med någonting? Nej, det är ju ett primtal själv. Så nu är vi klar. Nu har vi delat upp 240 i primtalsfaktorer. Primtalsfaktorerna 2, 2, 2, 2, 3 och 5. Så det är uppdelat. Så kort repetition. Vad skulle man göra? Undersöka om det är ett primtal. Börja med att ta roten ur talet. Kommer fram till ett tal. Vi testar och delar det där talet, 239 till exempel, med alla primtal som är mindre än det där talet vi fick fram. Testa. Går inte att dela och få ett heltal, då är det där ett primtal. Och ska man dela upp i ett sammansatt tal i primtalsfaktorer, då testar vi att ta talet, dela i det minsta primtalet som går. Får vi ett jämnt tal, då fortsätter vi med det och gör samma sak, ända tills vi har primtal hela vägen.